kan inte bara titta på. Det borde inte vara så svårt. Säg mig, kan du fatta min nivå? Juicy fruit i mitt språk. Mamma, mamma, mix down. Skaka den loud. Easy den on me like. Han heter Joe och han är tatted up. En smoothie douchebag. Han har bakvänd caps, fake Rolex, stolthet i sin flex. Och han säger samma sak var och varje dag. Hovet de är bra, de är stars. Han bara mix it up, fyller i en cup. Locket på, var det bra så? Ja, men det är bara det att jag måste dra. Skippa ditt snack, bara tack. Whoa. Jag lyssnade på det.